Nu är det 15 kvar tror jag, då ska vi se. Då ska jag lägga in växel. Ska vi försöka köra rally nu då, vara skärpta här. Yep. Det är svårt i början. Ja, men vi kör. Det ska nog. Ja. Vi fart. Det går, det går. Ja, men det är inte bra. Nej. Du har snart en vänster nyp snart. Ja. Tvär vänster. Nu ska han vara. Det är ner här va? Nu ska det bara gå ut för tror jag. Solen är stark hörde. Ja, vad klokt. Det kommer en. Här nere kommer den. Höger, höger. Kommer den höger här. Se upp ner för det här.